Hej allihopa, det var Susanne här och nu tänkte jag göra en ny storytime-video för det var ett tag sedan. Och den här gången hade jag tänkt att prata om lite minnen från min barndom. Jag har ändå några bra, trevliga barndomsminnen. Tyvärr så är de flesta barndomsminnen inte trevliga, men jag tänker nog försöka ta upp dem som är positiva. Och det är bland annat att när jag var ganska liten, kanske någonstans mellan 5 och 8 ungefär, så älskade jag bland annat att leka affär. Och så tvingade jag typ min mamma då bland annat att leka med mig då, eftersom man inte alltid hade någon kompis i närheten och sådana saker. Så att, föräldrarna är ju alltid de som ligger närmast då liksom. Men jag tror hon tyckte nog ändå det var rätt roligt. Och jag hade faktiskt en liten sån här, en liten kassaapparat i plast. Och den var väl kanske i den här storleken kanske. Och sen gjorde jag pengar av papper som jag klippte ut. Så det var riktigt roligt faktiskt. Ett av de få lekar jag kommer ihåg från min barndom. Och sen så tyckte jag även om att spexa och sådär och klä ut mig. Och det gjorde jag däremot inte ensam eller med mamma, utan det gjorde jag faktiskt med kompisar. Ja, vi klädde ut oss typ till, bland annat till gamla tanter och allt möjligt. Det var väl det som var roligast kanske, och ut sig till en äldre dam med hatt och kjol och väska och bara "Aj, gammal, jag är 85 år typ, lite sånt där. Jag har alltid varit lite sån här spexarap, om man säger så. Det är liksom det som är min humor, kan man väl säga, att jag gillar att fåna till mig och så. Jag tror att det är ganska vanligt att folk gör så när de vill vara roliga, att de liksom låtsas att de är någon annan eller något sånt där. Eller så är det ju också väl många människor som försöker dra skämt när de ska vara roliga, men jag är mer det här att jag försöker liksom inte imitera, men jag försöker liksom vara någon annan mer. Det är mer så jag gör oftast när jag är rolig. Eller så kanske jag säger någonting på ett roligt sätt så folk skrattar. Många så tycker jag att jag är ganska knasig på ett bra sätt bara. Så det är väl de lekar jag kommer ihåg. Sen lekte jag väl säkert mamma, pappa och barn en del också, men då var jag ju väldigt liten förstås när jag gjorde det. Då var jag väl någonstans mellan 4 och 6 typ. 4 och 7 kanske. Ja, någonting. Ja. Jag vet inte riktigt vad mer jag ska berätta. Nu blev det lite kort här, men jag kommer inte ihåg några andra. Ja, sen har jag ett annat trevligt minne att som jag kan dela med mig av. Att jag har ju små dockor och jag hade ganska många sådana i tyg då. För att det är tyg då på utsidan och typ stoppning på insidan då. Fick några stycken sådana mamma och pappa, sen fick jag några stycken sådana farmor. Jag tappade förstås bort några stycken utav dem, men jag tyckte alltid om att gå och bära med dem i en sån här liten, jag hade en sån här liten väska med blommor på. Alltså ett litet handtag, och så gick jag omkring med dem såhär bara kom ni med mina små barn, eller ja, jag vet inte riktigt exakt vad jag tänkte, men det var jag ju ganska liten, inte jätteliten, men jag var väl någonstans mellan 6 och 9 ungefär. Det är ju då man är som mest lekfull, kan man väl säga, i barndomen. Åtminstone när det gäller såna där lekar i alla fall, så är det ju så. Och ja, nej, jag vet inte, jag kommer inte på något mer just nu. Men om ni tycker om mina storytime-videos, så likea den här videon så skulle jag bli jätteglad. Kommentera nedan vad ni tycker som vanligt, och ni som är nya på min kanal, välkomna.
Var gärna med i The Susanne Squad familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan har gjort det. Ursäkta mig. Jag har precis ätit lunch. Så att jag, ja. Men i alla fall. Och tryck på den här lilla klockasymbolen när ni är för, så får ni en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Så syns vi i nästa video när det nu blir. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då!